God eftermiddag. Det är fredag den 29 juni och vi är i Direkt studio. Det här är Nordic Market News som gör i samarbete med Infront Finance. Låt oss ta en titt på de nordiska indexen för den här veckan. Sammantaget liten tillväxt denna vecka med Oslo som enda positiva med 1,8% upp. Alla övriga marknader har tappat i veckan. Om vi tittar på de hittillsvarande siffrorna leder Oslo återigen med en positiv tillväxt på över 10% för året, med Helsingfors nära bakom som stigit över 6%. Alla andra marknader handlas i negativa siffror. Nordiska index föll under veckans inledande dagar på grund av bekymmer om ett växande handelskrig. Men verkade återhämta de flesta av förlusterna på fredagen då EUs ledare nådde en migrationsöverenskommelse under toppmötet i Bryssel. Låt oss bryta ner veckan. Nordiska index handlades lägre på måndagen. OMXS30-indexet med de mest handlade bolagen på den svenska börsen var ned 1%. Bland anmärkningsvärda rörelser i enskilda aktier handlades svenska stålproducenten SSAB ner mer än 5%. Oslo-indexet OBX tappade mest med förluster på 1,5% och främst Norwegian Air Shuttle tyngde indexet mer än 5%. Flygbolagets vd Björn Kjus sa i en intervju att han är redo att sälja företaget men att beslutet inte är enbart hans. På tisdagen fortsatte de nordiska indexen att falla med undantag för OBX som lyftes av stigande priser på råolja. Det norska oljebolaget DNO ökade med 5% efter analytiker hos Pareto Securities ökade sina oljeprisutsikter på grund av ökad efterfrågan. Råoljerelaterade vinster fortsatte under onsdagen vilket bar OBX 1,4% högre. PGS, Aker BP och DNO toppade indexet under den dagen. Onsdagen tycktes vara vändningen uppåt för de andra och mindre oljerelaterade nordiska index också. Donald Trump tog nämligen en mjukare än förväntad hållning på handelskrigets diskussioner med Kina som ledde till lättnad på marknaderna. OMXS30 tog igen nästan 1% vilket bars av de stora industriaktierna som Sandvik, SKF och Atlas Copco. På torsdagen var det dags för den svenska klädjätten H&M att rapportera för kvartalet. Kvartalsrapporten var till synes svårtolkad och aktiekursen var mycket volatil under dagen. H&Ms aktiekurs har varit pressad på senare tid och ligger nu minus 50% sett över de senaste 2 åren på grund av ökad konkurrens från nätbutiker. I Danmark backade bioteknikföretaget Christian Hansen 7% efter att ha besvikit investerare i kvartalsrapporten. Förlusten verkar främst bero på en ogynnsam valutautveckling, säger analytiker på Alm Brand Markets. Med några timmar kvar av handeln på fredag återhämtar sig de nordiska indexen. Tidigare i morse blev det nämligen känt att EUs ledare kommit till en migrationsöverenskommelse efter 13 timmars hård förhandling under toppmötet i Bryssel. Det här är allt för den här veckans upplaga av Nordic Market News och jag som har dubbat heter Martin Nilsson. Helgen är nära och jag hoppas att ni alla njuter av det. Vi hörs igen nästa fredag.